Sarnat. Old ruins. Var det här han hade sina första föreläsningar? Ja, Buddha. Buddhas höll sina första föreläsning här. Siddhartha Gautama. Han var en prins. Han föddes för över 3000 år sedan. När han växte upp så var han isolerad från omvärlden och överbeskyddad av sin familj. Han fick aldrig se sjukdom eller död eller lidelse. Han visste inte att det existerade. Så en dag när han var 20 års ålder så kom han utanför templet och fick se döende människor, döda människor, sjuka människor. Och han insåg att livet har liksom lidelse, suffering. Och det är oundvikligt. Men han ville hitta en väg ut ur lidelsen. Så han gick på sin pilgrimage och mediterade under bodhiträdet. Och det var där efter många års meditation som han uppnådde upplysning. Och då blev han den första Buddha. Buddha betyder den upplyste. Och det där trädet finns här. Precis. Ett av de där träden han mediterade under finns här. Yes. Och det var hans lära som är upplysningens lära, hur man blir upplyst. Han hade också en buske som han satt i och sket. Och den busken är här. Där. Det här Buddha sket. Sen är... Bomb. Buddhas bajsbuske. Buddhas bomb. Det är sin jävla hetta bara. Håll på dagen, mitt på dagen, solen är från högst. 45 grader typ, minst. Och ett tusen år, byggt på 1000-talet det här på något sätt. Något. I don't want to look. No, look. I know what that is. First, I know what it is. You're from Sweden. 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 One time, one hour. I only have 1,000. Take it or leave it. Okay. Okay. What is this one? Friend. Hård I putningen, bra. Mycket pengar ändå, sa han. Alright, take it or leave it. Men då? Vadå? Hörru, vad fan? Det är bra. Så här varm, Monty så varm. Where are you heading? Delhi, back to Delhi. From where is Delhi? Boarding. And preparation for departure, please fasten your seatbelt, close your tray table, keep your seatbelt upright, seatbelt fastened, and window sheets open. All hand luggage must have been placed in the overhead bins under the seat in front of you. Thank you.
sorry we're late. No problem. Flight delay. No problem. Var är vi nu? Belly.